Tack. Den här manifestationen är till för oss som vill ha ett maktskifte i Sverige om ett år. Och vi rödgröna, vi menar att Sverige har fantastiska möjligheter. Vi tror på framtiden och vi är beredda att använda politiken som verktyg för att vi ska få ett bättre samhälle. Men vi vill inte bara skapa ett samhälle som är bra för oss som lever här nu. De lösningar som vi väljer ska också vara bra för framtiden. Dagens regering, de resonerar väldigt kortsiktigt. När de låter lärare sägas upp och fritidsgårdar stängas utan att de skjuter till pengarna till kommunerna som behövs. Men vi vill ha en långsiktig politik och därför säger vi rödgröna nej till att låta lågkonjunkturen drabba barn och ungdomar. Moderaterna, de pratar gärna om att det ska löna sig att jobba. Men bakom de orden så döljer sig det faktum att de egentligen menar att det ska kosta rejält att vara sjuk eller arbetslös. Den kortsiktige kan ju möjligen tro att framtidens jobb skapas genom ett otryggare samhälle. Men den långsiktige säger istället att vi måste våga investera i det nya, det som håller i framtiden. Och därför säger vi rödgröna, satsa istället på småföretagen, på ny miljöteknik, på fler vuxna i skolan och på en grön omställning i samhället. För framtidens jobb skapas inte genom ett otryggare samhälle. Just nu står Sverige och resten av världen inför en av de största utmaningarna för framtiden, klimathotet. Och vi i Sverige har bland de bästa förutsättningarna i världen att vara en del av lösningen för den här utmaningen. Vi har enskilda människor, företag, organisationer och kommuner som vill göra en insats. Med en politik som förenar alla dessa goda krafter så kan vi i Sverige bli världsledande på ny miljöteknik och visa vägen till ett hållbart samhälle. Därför så vill vi rödgröna satsa på förnybar energi istället för kärnkraft. Vi vill bygga energisnålt och vi vill investera stort i kollektivtrafiken. Med den politik som bedrivs idag så riskerar Sverige istället att halka efter och lämna över ansvaret till kommande generationer. Eller till kommande regering åtminstone. Just nu så satsar andra länder stort på den här klimatomställningen. Och då räcker det inte att Sverige sitter stolt i EUs ordförandestol och pekar på vad vi redan har gjort. En av de stora skiljelinjerna nu i svensk politik, den går just mellan kortsiktighet och långsiktighet. Och vi är här idag för att vi vill ha ert stöd för en långsiktig politik. Sverige har unika möjligheter och det är just nu som vi behöver en regering som vågar ta ett långsiktigt ansvar. Tack så mycket. Roligt att det är så många som har kommit hit idag. Jag vet att det är de som har åkt buss redan i trotsat svininfluensan och gått upp i svinottan. Redan i Borås och Karlstad på morgonen. Hörrni, politik gör skillnad. Det spelar faktiskt roll vilka du väljer och vilka som formulerar idéerna. Och sakfrågorna, besluten har betydelse. Tro inte på dem som säger att det är meningslöst. Att det är samma gegga och samma grå egenintresse vem som än regerar. Jag vet. Jag har sett och varit med när tusentals människor har fått en ny chans i livet för att vi lyckas göra skillnad i tuffa förhandlingar och politiska uppgörelser. Om vi satsar på höghastighetsbanor eller motorvägar så gör det skillnad. Allt är inte spel eller stora tomma ord. De rödgröna behövs för att vi formulerar ett alternativ som gör just en tydlig skillnad. Vi ska steg för steg göra Sverige till ett mer anständigt samhälle där vi tar ansvar för varandra istället för att sparka på den som inte lyckas. Vi ska bygga om Sverige till ett mer hållbart samhälle. Vi ska investera i framtiden
och ge människor ny framtidstro. Vi behöver vara många som är med och deltar på den resan. Men framförallt behöver vi en tro på att det går att göra skillnad. Du och jag och vi tillsammans kan förändra. Stockholm, Sverige och världen kan bli lite bättre. Nu har vi ett år kvar för att formulera de bästa förslagen. Det nya är att vi på allvar är inriktade på att vi ska göra det tillsammans. Vi som människor och vi som tre olika partier. Resultatet måste gå att genomföra direkt efter valet och på riktigt. Det pågår en märklig utveckling, har ni sett det, inom politiken i Sverige. Medan vi i de rödgröna samlar oss till en gemensam politik för att kunna möta väljarna med ett tydligt alternativ nästa höst. Så har vi en regering som steg för steg lämnar verkligheten och istället väljer retoriken. Långt bort från sanningen och det som verkligen sker. Miljöministerns påståenden om att fler motorvägar ger bättre miljö är bara det senaste i en lång rad exempel på regeringens nyspråk. Klimatförändringen är på allvar, och om forskarna har rätt i att vi måste börja omställningen nu, så kan vi inte fortsätta att investera mångmiljardbelopp i fel riktning. Vi måste ställa om trafik och energi och börja nu. Tiden är dyrbar och politiken är på allvar. De investeringar som vi gör idag formar framtidens samhälle. Varje krona måste därför satsas på hållbara lösningar. När Fredrik Reinfeldt säger att Moderaterna ska vara till för alla och ändå inte rådnar, så visar han att politiken just har underordnats retoriken. I allt väsentligt så bedriver man samma högerpolitik som tidigare. Skattesänkningarna har gått till de redan rika. Det är välmående medelålders män som är vinnarna. Skillnaden är att den här regeringen har tagit spelet och ytan till nya dimensioner. Reinfeldt, Olofsson och språkminister Schlingmann sviker inte bara de många utsatta människorna, utan de förråder själva orden, språket och kommunikationen som idé för att skapa ett offentligt samhälle där vi kan förstå varandra. Låt inte cynismen vinna. Politik är på riktigt. Språken och ordet har betydelse. Politik gör skillnad. Människor gör skillnad. Därför säger vi, var med du också. Nu kör vi.